Hej, hallå, det här är Penguin KN och tillbaka till vår Let's Play. Nu ska vi se här. Vart vi förut lämnade av. Jag måste typ alltid göra en sån här. Jag borde göra dem mycket oftare än vad det gjorde, rättare sagt. Så jag har mer koll på vad som händer och vad som kommer skall dessutom. Vi tar inte med oss all mat. Nu försöker jag för min mat bara här, ja, lite. Okej, vi gjorde det med pumpkinsen, vitt jag vet. Yes, box. Varav ni sa att man inte behövde ha farmland då. För att pumporna skulle växa. Ska vi kanske ta abusa faktumet att vi kan lätt ta koll på en creeper och få gunpowder. För övrigt, vad förmodligen ni märker nu och även jag, så är det att det inte är något ljud på. Så vi tar på 14, 20 ungefär. För de som kanske hör nu dessutom så går otroligt nog min hund och öppnar dörrar från min mors sängkammare för att derpa runt under natten. Vilket fall som helst, vi ska väl ta och lägga oss ändå. Can only sleep at night. Är inte det här natt? Nej, det börjar bli dag alltså. Det där var ju speciellt. Har vi en bow förresten? För annars hade jag inte sagt nej till att få en rare loot. Men så kul ska vi antagligen inte ha. Så. Vänta. Jag bara lyssnar nu vad hunden hittar på för busigheter. Okej, han satte inte på kranen, utan det var min mor. Okej, så hon gick upp med också. För övrigt, det som inte vet, så är det inte direkt eftermiddag eller kväll, utan klockan är faktiskt 05.54 och jag har inte gått upp vid den här tidiga tiden, tyvärr. Eller tyvärr, jag har inte gjort det. Utan precis, jag har inte gått och lagt mig än. För jag kände att jag behövde fixa lite här också. Att det knappt fick något seed. Så. Och yes, det är 07.12 datum. 12 i sjunde, vilket månad jag inte vet eftersom jag är usel på de där sakerna. Så. Okej, okay, sweet. Så förmodligen kommer ni till, eller kommer det här förmodligen till och med komma upp på samma dag som det är inspelat, varav att jag ligger väl förmodligen och sover när det kommer upp. Men jo visst, varför inte? Kommer vi behöva? Nej, vi kommer inte behöva. Vad jag seriöst vill fixa, ja, just nu när jag ser det här så vill jag i och för sig fixa fence gates till de här. Och det är inte fullt med pumpkins överallt. Do not want. Sweet. Här är en spindel, men du ska vara fredlig. Bra. Snäll ska vi vara. Make love, not war. Eller nej, vad är det säger? Nej, no, not warcraft. Ja, ni förstår. Så. Ska vi se. Inte till det med seeds. Hade jag dem där? Ah, nice, nu kom in. De spanar på ganska bra. Det är bra. Frågan är om man ska ta tillfället i akt med alla de där squidsen också och passa på att samla upp wool eller ink sacks, för vem vet när det kommer bli behövande. I och för sig, det skulle vi också ha dessutom. Oh my god, oh shit, jäkla spindel. Jag trodde han gick mot mig och var inte fredlig. Jag har lust att döda han just för att jag inte tycker om hans närvaro direkt. Så vi ser till att göra det.
Han flög inte ens bak den filuren. Vi måste fixa shears för de där. Men jo, som jag förmodligen sagt också så är... känner jag att prioriteringen ligger lite på att få upp farmarna först för att survival. Sen får vi se till att fara ut i världen. Så in med allt random crap i princip. Hade vi några arrows, ytterst få vill jag gärna påstå. Bucket för varför inte, gunpowder, oh du är så soppas ändå. Nice. Jag ska egentligen inte... Just det, fence gate skulle vi göra. Fence gate. Jag hade en del wood. Gött. Då ser vi till om vi gör... Sånt där. Vi köper vingar av pengarna. Helt enkelt. Om ni undrar varför jag kanske... Nej. Ni undrar nog inte. Men... Vad jag gör nu för övrigt är att som jag sa förut i avsnitt att försöka köra mer i fullscreen så testar jag just det just nu. Och jag är inte jättevan. Men, det ska nog bli bra. Se in där och bara... Jag har på mig en massa grejer nu faktiskt. Jag brukar inte ha det utan jag brukar bara ta med mig oftast det mest nödvändiga. Men eftersom att jag inte vet exakt vad jag ska göra eller vad som komma skall så har jag med mig lite allting då helt enkelt för att ja, öka möjligheterna vid eventuellt tillfälle. Så det är Swan. Där har vi de grejerna. Kan man göra så här då? Ja, det kunde man. Coolt. Tycker jag vi gör så. Och vad kan det behövas nästa? Vi kan göra så där, bara för det. Jag orkar inte mäta den just nu för att se hur stor och hur liten den är så. För om jag inte tror helt fel så behövs väl ändå... ljus helst för dessa underbara skapelser som är också kallat meloner. Så för att de i alla fall för att de skulle typ spana snabbare. Men än en gång är jag inte så jätteinformerad. Ska vi se. En, två här. Äntligen börjar vi få typ meloner som vi kan behålla. Foreign exchange. Nice. Jag vill inte slösa på... Jag vill inte slösa på mitt kött så mycket. Eftersom att de är ändå bäst. På många sätt. Så vi kör in där. Står in. 3 should be enough. Nej, det kommer inte vara. Det beror på i och för sig vad jag gör. Så. Vi har sten, vi har bla. Wooden slab skulle vi nog inte behöva däremot. Bla. För man vet inte varför inte. Bow är inte så nödvändigt när man inte har någon sånt där grej på sig. En till shovel skulle jag behöva fixa. Just in case. Så. Eller. Jag hade väl ändå diamanter. Så varför inte? Nej, jag vill inte förbruka dem. För att... Här inne finns det ju... Än en gång springa fram och tillbaka hela tiden. Som en headless chicken i princip. Men... jag vill göra armor för dem. För att diamantarmoren är sjukt... sjukt hjälpsamt. Jag funderar på dig, eller tänker på dig, Loffe. Hint, nudge. Så... Men ja... Det är... underbart. Okej, vi har fixat den grejen. Har vi några reeds i största allmänhet? Alltså jag kollar fortfarande inte. Alltså det är illa. Riktigt illa.
Musik är hög. Done. Schwam. Okej. Okay. Ska vi se. Jag kollar reeds. Ja, vi har reeds. Get moose. Kan vi ta in den där dirten igen som jag la ut förut. Underbart. Jag fixar bara till så att reedsen kan börja sprida sin kärlek till den här världen. Underbart. No. Jag ser clay. För alla er som brukar skriva sånt. Ja, jag ser clayen. Jag kommer inte ta upp clayen för att jag vet inte varför. Spara den där tills man vet. Eller tills något annat händer. Det blir jättebra ska ni se. Sen igen, varför håller vi på med reeds? Jo, vi håller på med reeds för varför inte. Så. Underbart. Bra början. Jag har gått ner här lite. Det finns en del malm eller ores i största allmänhet. Får ta det lite lugnt. Helst. Däremot skulle jag behöva, eller behöva vilja faktiskt fixa, eller fixa och fixa startade så det sagt en gruva för att vi kan börja göra lite progress ner mot diamant till exempel. Men frågan är, nej jag startar nog den till och med i mitt hus till och med. Det är mest convenient. Still och farma squidsen medan de är där. Så får vi dessutom XP för övrigt. Så det är nice. Och schwam. Sådär. Gött mos. Stå och lägg. Var ska vi lägga dem här? Vi har ju dem i vårt ställe i och för sig. Det kommer att behöva fler pickaxes utan tvekan. Så let's get to it. Och än en gång har vi en. Vad heter det? Ska vi ha 6 stycken? Nej, ska vi ha 24. 24. En workbench. Arbetsbänk. Om vi ska lägga det på svenska. Så. Här inne. Vilket jag glömmer ofta. Okej. Okay. Vi tänker oss den här underbara arkitekturen. Som inte alls är underbar. Men nej, det är så lätt egentligen. Jag brukar oftast i princip köra med två brett när jag hackar i största allmänhet. Så jag tänkte, ja men en trappa bred på två. Men varför skulle det inte behöva vara, eller kunna vara tre liksom. Torches behöver vi, torches. Där har vi kol. Och sådär på fyran ska de vara. För det brukar den alltid vara. Bara för att vi ska kunna lättare och finare kunna se. Nej, det här ska vi inte. Det var inte fint. För att det ska vara symmetriskt i princip alltihop. Så ser vi till att fixa den tre bred. Så kommer ju för sig ta en stund och få komma ner när man har tre. Men det är, den igen så är det samma sak när det kommer till. När det kommer till ett brett eller två. Så eftersom vi ändå ska göra det någon gång så varför inte göra det nu? Så. Det är bra. Så ska vi se. Åh, vi har en grotta. Läskigt i och för sig, men det kan också vara intressant. Så, det är liksom ett dubbeläggat svärd. Om man liksom. Ska vi se. Jo, i och för sig det kan jag säga. Vatten. Det var inte det jag tänkte säga. Men. Oh, här har vi.
vattengrotta i största allmänhet. Inte jätte underbara grejer, om man säger så. Oh shit. Det skrämde skiten ur mig. För vitt jag vet så kommer det vara fullt med monster och andra ondskfulla kreatur. Kanske ni till och med hörde dörren stängas i mitt hus. Undrar vad det är. Så är det min bror Eddie som går till jobbet. Oj, shit. Oh, wow. Jag vet inte vad det är som hände där. Jag vill säga out of walk, typ. Do not want. Oh, shit. Den enda turen med den här, kan jag säga, för vad som alltid skrämt mitt livet ur mig förut har ofta varit ljudet på pilbågar. Och när de avfyr, pilar avfyr, nice. Är det någonting? Men det ljudet är ju ändrat sedan en bra stund tillbaka, för er som kanske inte visste det. Det är något här. Klopp, klopp. Det låter som typ slimes. Eller är det bara någon som kloppar i största allmänhet? Oj. Hör ni det? Vilka icke många ställen. Åh, oh, det lät som ett skelett. Ja, det är skelett. Nu slösar jag mina torches väldigt flitigt. Eller, nej, inte flitigt. Jag har faktiskt aldrig hittat slimes förut. Otroligt nog. Så det hade ju varit väldigt kul i och för sig att... Är det en spindel eller... Är det någonting nu? Om ni undrar varför jag går så här sakta är det för att jag är i princip livrädd för att bli överraskad av ett monster eller annat kreatur. Vi sätter den där istället. Det är lättare att få fram svärdet då. Tjej, svärdet skulle jag kunna sätta på ettan istället. Kör på det. Ska vi se. Så. För er som kanske sett mina förra avsnitt och delar av Let's Play Minecraft bland annat. Eller i och för sig nästan... alla andra Let's Plays också, eller typ Half-Life 2. Och jag ser att jag håller på att starva mig själv. Så är jag väldigt vettskrämd av mig, eller lättskrämd av mig. Vettskrämd också i och för sig. Jag blir oftast vettskrämd eftersom att jag är så lättskrämd. Så men okej, okay, jag tror vi skippar och undersöker den grejen tills vidare. Enda anledningen till att jag skippar det är för att jag har inte så mycket torches. Så ligger det till. Men ja, precis. Vart var jag? Jag har ingen aning om jag ska vara ärlig. Kanske här, fiskmåsar då och då också. En av anledningarna till varför jag använder det som ett annat, ett substitut för andra eventuella horribla saker att säga. För att de är crazy. Crazy är fiskmåsar.
De är så sjukt, vad säger jag, territor, vad heter det? Alltså, de är väldigt beskyddande om sitt territorium och så vidare. Och speciellt om de har ägg eller små fiskmåsungar. Blir de aggressiva och de har tendens att vilja, alltså de har verkligen, så medvetet ska verkligen jäklas med en och liksom flyga precis över en när de ska åka förbi. Även om de springer för att inte de ska vara över en, för att det finns ganska stor chans att, eller finns en ganska bra chans ändå att de skulle försöka skita på en. Och även om man springer för att försöka avoida just det här då, så blir det liksom till, följer de ändå efter en typ. Så de är riktiga svin de där grejerna. Så det är inte bra. Ska vi försöka hitta ett sätt att kunna avoida det här istället? Fast ändå behålla så att man kan förstå lite vad som händer. Så, nu har vi den. Vi är samma saker. Men, ja. Och de tvekar inte att ha en fistfight med dig. För att, bara för att skydda sitt territorium. Alltså, du kommer se helt måfå ut här just nu, men det får man leva med. Det vi fixar det sen. Efter att vi har explorat vad som kan ligga i dess mörker. Ja. I alla fall, det är anledningen till varför jag inte är ett jättefan utav fiskmås. Så. Men ja, jag vet inte. Klockan börjar bli ändå en hel del. Kvart över sex just nu. Det innebär att jag har förmodligen spelat in i cirka 20 minuter, vilket är oftast ett ganska resonabelt långt avsnitt. Så, skrämd som återigen, så tar jag nog det här som avslut och så ses vi i ett annat avsnitt, så får ni ha det bättre än bäst. Hurra. Hej.